Så en sak som jag ville filma förra året, men det blev inte av för jag var bara på humör för att göra video på den här kanalen. Det var att jag ville prata om den här grejen som YouTube gjorde, att de tog bort ogilla-knappen. Jag vill prata om det här, här och nu. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal. Mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Dagens video kommer handla om hur ogilla-knappen försvann och vad jag tycker om det här. Så jag vet inte om ni minns, vissa av er kanske för unga för att komma ihåg det här. Men när YouTube först släpptes, då fanns det ingen ogilla-knapp eller gilla-knapp. Utan man hade en skala där man kunde sätta ett betyg på en video. Vissa människor saknar den här funktionen, inte jag personligen. Det var en sån här sak som möttes med en viss kritik. Men sen när det gick över till gilla och ogilla så blev det snabbt accepterat. Och idag så har YouTube gjort alla YouTubers en tjänst genom att ta bort ogilla-knappen. För det finns en massa hatare där ute. Och de vill trycka på ogilla-knappen för varje video som de bara inte gillar. Där de inte håller med, eller de är avundsjuka, eller vad den orsaken är. Och när man ser att man har massa människor som har tryckt på ogilla-knappen så mår man lite dåligt. Jag kommer ihåg att jag kunde känna det till och med om jag hade 100 gillanden och så var det 10 stycken som inte gillade. Det kändes också. Det var irriterande för man tyckte kanske man hade gjort en riktigt bra video och så var det ändå folk som inte gillade. Sen är det ingen större tragedi. Det finns ingen video som folk inte trycker på ogilla-knappen. Du kan fortfarande trycka på ogilla-knappen men det syns inte. Vilket är en slags känga mot alla hatare och troll där ute. Så jag blandade känslor kring det här. 1. Jag tycker att det är faktiskt bra generellt. Jag är okej med det här. Du kan fortfarande som YouTuber gå in i Analytics och se hur många som faktiskt tryckte på ogilla-knappen. Men det är skönt att man inte har det, du vet, in your face hela tiden. Så den aspekten gillar jag. Sen personligen, det som faktiskt var en bra sak med ogilla-knappen är att det finns faktiskt väldigt många dåliga videor där på YouTube. Och ogilla statistiken, det gav mig en väldigt tidig indikation på om videon är bra eller inte. Så på sätt och vis, jag är lite ledsen att de tog bort det här. Så jag vill också bara säga lite av en konspirationsteori som jag har. Jag vet, jag måste få göra dem ibland. Jag älskar konspirationsteorier. Jag vet inte varför folk har så mycket emot konspirationsteorier, men jag älskar konspirationsteorier. Det är inte så mycket att det finns sanning i en konspirationsteori. Det är mer tanken, tänk om. Sluta följa the narrative hela tiden, utan tänk om det kan vara någonting annat. Så YouTube har sagt att de gör det här för att förbättra självkänslan hos YouTubers. Jag tror att det här handlar om att öka visningstiden. För som sagt, om jag klickar på en video och jag ser att det är väldigt många som har tryckt på gilla-knappen, då hoppar jag ut. Då kanske jag går över till någon annan källa. Då kanske jag börjar googla på saker istället. Så min poäng är, de kanske tog bort ogilla-knappen så att folk var tvungna att titta längre på YouTube-videor. Ogilla-knappen, det gör ju att folk faktiskt inte behöver titta på den speciellt länge. Men om du inte har någon indikation om videon är bra eller inte, då kommer du ju fortsätta titta. Eller? Ja, det här jag inte riktigt håller med YouTube egentligen. För att den riktiga indikationen, det är faktiskt kommentarerna nedan. Det är där man kan se om videon är bra eller inte. Ogilla-knappen kan egentligen vara mer, jag håller inte med om det här, inget annat. Det kan vara ett polariserat ämne. Men om det handlar om till exempel ett ämne som inte är polariserat, till exempel hur rengör man ett objektiv från insidan. Om du googlar på det eller söker på det på YouTube och får upp en video, du klickar på den och du ser att det är många ogilla. Då får du en väldigt tydlig indikation på att den här videon kommer inte hjälpa mig att rengöra mitt objektiv. Och därför anser jag att jag saknar ogilla statistiken. Men det är inte samma sak som att säga att vi borde ta tillbaka den. Som jag sa i början, jag är generellt sett nöjd med den. För jag tycker faktiskt att de här trollen och de här eländiga människorna som bara försöker förstöra det för andra människor, de måste stoppas. Jag har sagt det förut, att när det gäller troll och hatare på sociala medier så tycker jag faktiskt synd om dem. Om de har verkligen så tråkigt liv att de inte har någonting bättre för sig än att kritisera andra människor. Då finns det egentligen ingenting annat att göra än att bara tycka synd om dem.
Men det är därför man måste kanske bromsa såna här saker. Att inte ge dem tillfälle att trycka på ogilla-knappen. Eller som sagt, de kan fortfarande göra det för att ge YouTube-algoritmen en indikation. Men de kan inte såra YouTubern i sig som har gjort videon. För de flesta av oss YouTubers, vi kollar inte på ogilla-statistiken. Även om vi kan det djupt inne i Analytics. Så jag tycker generellt sett att det här är en bra sak. Jag har absolut inga problem med det här. Jag tycker generellt att ska folk säga någonting om mina videos får det jättegärna vara positivt. Och jag vet, det finns de där ute som säger att rättigheten att få säga vad man vill då. Inte det censur. Nej, folk har inte förstått begreppet med censur. Det är inte fel att censurera dåliga saker. Det är fel att förbjuda konversationer mellan människor. Men det gör man inte om man förbjuder det på en plattform som YouTube. Folk kan fortfarande kommunicera, men de kan göra det på ett trevligt sätt. Rättigheten att få säga vad man vill är inte byggd för att människor ska ha rätten att såra människor. Det är inte det handlar om. De ska ha rätt att kommunicera, och det är den friheten man inte vill ta bort. Jag menar, tyck inte så synd om hatarna och trollen. De kan fortfarande samlas på Reddit eller någonting. De kan tekniskt sett fortfarande kommentera i kommentarfältet. Där kan du åtminstone påverka det. Du kan blockera, du kan ta bort kommentaren. Men ogilla statistiken har alltid varit där. Det har inte gått att göra någonting åt saken. Så visst, vill ni säga att jag är för censur och emot rätten att säga vad man vill? Fine, får ni tycka det. Lycka till med den teorin. Men jag tycker personligen att ta bort den här ogilla-knappen, det är helt okej för mig. Okej, det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Och så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Nåde den som trycker på ogilla-knappen på den här videon. Nåde den. Vad säger